Sportbladet 27 mars 2018 klockan 22.41. Hur tyckte du att Sveriges spelare skötte sig mot Rumänien på bortaplan? Sätt dina egna betyg på blågult här. Här är Sportbladets utsändas betyg på de svenska spelarnas insats. 12. Carl-Johan Jonsson stabilt intryck, flera vassa rumänska skott och ofta utanför, placeringssäker vid Rumäniens avslut på mål, som central frispark i andra. Vi hade gärna sett fler snabba igångsättningar, asterisk 16. Johan Larsson avvaktande inledning, sen bättre men för hög risknivå på sina aktioner. Svårt hinna med en mot en, både offensivt och defensivt, räddade i trångt läge i slutminuten. 14. Filip Hellander gör sitt jobb utan att sticka ut. Lugn och bra i samarbetet med Jansson. Men borde våga ta med sig bollen mer i uppspelsfas, spelade passivt i sidled istället för framåt. 18. Pontus Jansson tog sin plats som lagkapten i backlinjen med aktivt försvarsspel, energi, attityd, säkra brytningar och stark i luften. Målchans på hörna, vass på fasta överhuvudtaget. 6. Niklas Hult med direkt i offensiven, pigg men fick inte alltid boll. Som i 39:e minuten, gata framför sig men det såg aldrig en fälven stämma. Ett par chanspass i trängda lägen och den som blev ensam att täcka för passivt när Rumänien spelvände sig till 1-0. Jimmy Durmaz, 84, hade svårt att komma med i spelet och samarbetet med Johan Larsson verkade inte fungera klockren. Flyttade över på vänsterkanten i mitten av andra, där det blev bättre. Oscar Hiljemark började väldigt pikt och visade självförtroende med bland annat en bra hörna till Pontus Jansson. Blandade och gav lite resten av matchen, med en matta som gav utmaningar. Alexander Fransson, 87, skapade inte speciellt mycket framåt, men gjorde ändå en godkänd match utan att glänsa. Spelade enkelt, men vågade för lite. Gensemma visade sina snabbhet och fysik vid ett par tillfällen när han fick komma rättvänd. Skapade matchens farligaste chans när han kom runt på högerkanten. Ambitionen fanns, underlaget var svårt att hantera. John Guidetti, 87, hade matchens farligaste chans när han Ola Toivonen skarvade fram Gensemmas inlägg. Men Guidetti hade det tufft med touchen och var inte speciellt delaktig i spelet. Isaac Kiese Thelin, 70, gjorde jobbet som targetspelare. Vann flera dueller, speciellt i luftrummet, men på där att fånga upp andra bollar. Hade ett avslutat tätt utanför i andra, avbytare 20. Ola Toivonen, 70, 17, Viktor Claesson, 84, spelade för lite tid för att betygsättas. 9. Marcus Berg, 87, spelade för lite tid för att betygsättas. 7. Sebastian Larsson, 87, spelade för lite tid för att betygsättas. Jury Simon Bank, Petra Thorén, Malin Wahlberg, Mikael Wagner 1-0, Dorin Rotario, 57, varningar. Sverige Jimmy Durmaz, Martin Olsson, domare Roy Reinschreiber, Israel, 27 mars 2018 klockan 22.41.